Hur arbetar du och din kommun för att nå målen kring likvärdig utbildning för våra barn och elever? Det finns flera olika angreppssätt och metoder för att säkerställa att arbetet görs gentemot dessa uppsatta mål. Där är det systematiska kvalitetsarbetet och det ständigt pågående utvecklingsarbetet självklart är i centrum. Utvecklingsarbetet bör ju bygga på vetenskapliga metoder, verksamhetsbaserad fakta och kvalitetssäkrat material. Men hur säkerställer då organisationen att detta sker? Resursfördelningen är ett utav de verktyg som vi kan använda för att arbeta gentemot dessa mål. Bygger vi upp en flerdimensionell resursfördelning på flera faktorer såsom antal barn och elever i vår verksamhet, socioekonomi och särskilt stödbehov hos individerna hos våra barn och elever, då är vi en bra bit på väg för att hjälpa till att låta verksamheten nå dessa mål. Men likväl som det är viktigt att fördela resurser utifrån dessa faktorer är det viktigt att ha en strategi och plan för kontinuerlig uppföljning utav hur resurserna fördelas och används. När vi har en bra uppföljning på detta har vi också bra material att styra på. Att verktyget resursfördelning bör vara levande och ständigt följas upp hos oss låter som en självklarhet. Men görs det tillräckligt kontinuerligt och kvalitetssäkrat? Är ni intresserade av att veta mer om kring våra tankar i det här området är ni välkomna att gå in på www.ensolution.se.